HV71 är serieledare, men hemmalaget Brynäs har plus statistik på gästen under säsongen. 6 poäng på 3 matcher. Men ikväll får man en mardrömsöppning med baklängesmål redan efter 1:14. Det är Teemu Laine tillbaka efter skadefrånvaro som gör målet, assisterad av Beach och Almqvist. Men Brynäs låter sig inte nedslås av det, utan parkerar nästan i anfallszon under första halvan av perioden. Dale Clark har flera fina lägen, bland annat det här distansskottet i målramen. Eros Omervori har gjort 14 baljor hittills för sitt Brynäs. I första periodens slutskede får han ett friläge, men krysset sitter lite lägre ner i Ero. Andra perioden blir händelserik och Brynäs har en nästan läskig oflyt med ramträffarna. Jonathan Granström här med ett stenhårt skott alldeles inledningen i ribbans nederkant. Bara ett par minuter senare var det dags igen. Powerplay för hemmalaget och Mats Hansen slänger iväg ett skott som tar stolpen, ryggen på Daniel Larsson. Och HV kan sedan reda ut även den situationen. Bra målvakter har tur och efter ytterligare en stolpträff för Brynäs svarar Larsson för en mycket fin räddning här. HV då? Ja, man sticker upp emellanåt. Här har Kamil Piros och Per Ledin ett fint samarbete och Piros kan så när lägga in pucken i öppet mål bakom en överspelad Niklas Svedberg. Men efter 15:33 får sen Brynäs sitt välförtjänta mål. Larsson släpper en sällsynt retur vilken Kalle Järnkrok rakar in. Järnkroks 10:e för säsongen betyder 1-1 inför tredje. Där HV71 tidigt återtar ledningen efter en snygg prestation av Oskar Sund. Härliga finter och upp med den högt till vänster. Sund som verkar vara inne i ett riktigt målstim. 2 mål senast och 1 nu gör att han är uppe i 6 totalt. Publiken behöver inte vänta lika länge på repliken från Brynäs den här gången. Några minuter efter HVs ledningsmål testar Mats Hansen ett skott utifrån. Och det hittar hela vägen in i nät mellan benen på Larsson. Och Larsson verkar inte helt nöjd den gången. Vi hoppar till slutminuterna där Larsson revancherar sig brutalt sett ur Brynäs-spelarnas ögon. Först Niklas Andersén och sen Sebastian Lauritsen. Men Larsson ser till att matchen går till förlängning. Där det är Brynäs för hela slanten. Dale Clark träffar, ja just det, målramen såklart. Klockrent i ribban, den 6:e i ordningen och matchen avgörs på straffar. Och efter en lång straffläggning fixar Eros Omervori extra poängen ändå till Brynäs som vinner till slut 3-2 och tar trots allt 2 viktiga poäng.